allihopa och välkomna till det här sommaröppet med siffror får jag säga. Eftersom vi har ju stängt lördagsgodis nu över sommaren och tagit ett litet sommaruppehåll i den programserien. Men som jag sa i det avslutande, programmet där ska jag säga, var att det kommer komma och hända saker under sommaren. Och det kommer hända ganska mycket under sommaren. Och jag vill för självklart uppdatera er på vad som kommer hända. Ni vet ju då, den 29 juni så kommer jag finnas med föreningen Alan på Mariebergsgallerian. Där jag kommer ha med mina sponsorer och Alans sponsorer kommer också vara där. Och vi kommer alltså samköra ett stort event inne på gallerian. Mitt inne i gallerian, mitt inne i Mariebergsgallerian i Örebro kommer vi alltså finnas där och köra ett event hela dagen den 29 juni. Och som ni vet tidigare så visade jag upp lite från EA som det kommer lite giveaways och grejer här som ni kan få ta del av. Men det finns ju även självklart andra sponsorer också som finns med här. Och jag tänkte att jag skulle visa lite. För det har nämligen kommit en pall grejer till mig idag. Och det ska säga att det var en pall också. Det är nämligen så här att jag har fått lite Sensei Raw Frost Blue Limited Edition möss. Och även då Siberia headsets här. Och musmatter då som kommer finnas med och finnas på de här datorerna som vi ställer upp, där ni faktiskt som besökare kommer kunna ta del och gå och spela. Framförallt testa på de här produkterna i en miljö som ni inte är vana med då, där man, när man ska gå och handla till exempel en sån här produkt, så är det ju inte så ofta man får testa den och spela den innan man helt enkelt går och köper den. Vilket ges en enorm chans för er nu att ta del av detta och också ställa frågor om produkterna på plats. Ska försöka svara på så mycket jag kan. Försöka vara så påläst jag kan som möjligt för att kunna svara på era frågor. Vad egentligen de här headseten, hur de är uppbyggda, vad de har för specifikationer och så vidare. Dessutom så ska jag säga, bara för att jag ska visa det då, så att ni förstår att det här inte är buff och våg, utan att det faktiskt har kommit paket. Så här har ni ett paket fullt med grejer. Och som ni ser här då så ligger det alltså möss i den här kartongen. 10 stycken möss i den här. Och jag kan säga att jag har cirka 10 kartonger här borta. Och jag tänker inte lyfta upp alla nu och visa, för ni får helt enkelt ta mig vid ordet där. För det här rummet börjar krympa. Jag funderar på att bygga ut det. Om det ska vara så här, så ska det finnas så här mycket kartonger här inne hela tiden, så är det nog dags att faktiskt göra något åt den här rumssituationen. Och faktiskt bygga ut lite mitt datarum så jag faktiskt får plats. Men i alla fall, vilken enorm chans ni har, och jag måste återigen tacka SteelSeries för att de är med och faktiskt bidrar till att vi kan göra det här eventet och faktiskt visa upp produkter på plats, och där ni som besökare kan få chansen att faktiskt sätta på gaming gear i en sån miljö. Det är fantastiskt, så ni som bor i närheten av Örebro, kom dit under den här dagen, 29 juni, kom dit och ta del av det här, ta del av priser, tävlingar, giveaways. Testa på produkter, spel och så vidare på Mariebergsgallerian den här dagen. En fantastisk möjlighet för er också att kunna ställa frågor till Alan om deras LAN. Vad är framtiden? Vilka visioner har de om framtiden? Vart vill de? Och så vidare. Ni kan också komma och prata med mig självklart också om programmet. Hur det är att vara youtuber och så vidare och köra de här programserierna. Det är fantastiskt om ni gärna vill komma fram och snacka helt enkelt. Jag älskar när ni kommer fram och pratar och vi kan ha ett meningsutbyte och kanske ge mig lite feedback och så vidare, vad jag skulle kunna göra framöver och så vidare, för det är er jag gör det här för. Och det är samma där du kommer till och faktiskt försöka jobba hem såna här grejer med företag, att det är för er skull jag gör detta, inte för min egen. Det är för er skull att jag vill att ni ska faktiskt kunna få chansen att känna på produkterna, faktiskt kunna få chansen att testa gaming gear innan ni går och köper dem. Och ni har en fantastisk chans nu då utav SteelSeries att göra precis detta. Och det kommer garanterat finnas kampanjer i anslutning till eventet som kanske... Det finns väldigt bra priser på vissa produkter också, så det ska ni hålla också och utkika över när ni är inne på Mariebergsgallerian den här dagen. Men i alla fall, jag tänkte det var lite vad jag hade att säga idag, och jag tänkte bara att jag skulle slänga upp det här snabba videoklippet för att faktiskt visa på att det händer någonting och uppdatera lite vad som har hänt hittills. Det kommer också finnas
kanske lite mer produkter att testa på från just det här företaget. Allting har inte kommit ännu. Jag inväntar fortfarande troligtvis en leverans till med grejer. Och vi får hoppas helt enkelt att jag då hinner visa det även här på YouTube-kanalen innan ni kommer den 29 juni och besöker oss. Och jag ska försöka så gott som möjligt svara på era frågor om de här produkterna när ni kommer och besöker oss på Mariebergsgallerian den 29 juni. Och ja, jag kan säga att jag är faktiskt ganska, vad ska vi säga, ganska glad att jag får chansen att kunna göra det här, ska jag säga. Och jag känner att ett riktigt go in för det här, det ska bli riktigt, riktigt kul att göra den här saken. Och framförallt, kom dit och ta del av det. Ni kommer kunna prata med väldigt mycket folk inom just det här området. Ni kommer kunna gå och prata med butiker i anslutning, sponsorer och så vidare. Det blir en fantastisk grej för er som inte har varit med om det. Och det är ju, dessutom så kanske det är helt nytt för Mariebergsgallerian att faktiskt ha det här inslaget inne på gallerian. Lite gaming, ett litet minilan inne på gallerian. Fantastisk chans för er också att komma dit och spela lite spel när ni är där också. Så kom upp till monten och kom upp till scenen och prata med oss. Kom dit och sätt er vid de lediga datorerna och ta del och spela helt enkelt. Men det var egentligen det jag hade denna dag. Och Cipher out.